Finns hon med på bilden? Fjärdingsman satte åter bilden under lupp men gav upp. Bildkvaliteten var på tok för dålig för att han skulle kunna se något. Jag tog ett steg tillbaka och lutade ryggen mot betongväggen. Varför hade Ljunggren dessa två urklipp liggande i logen? De var olika till bildmotiv och hade ingenting gemensamt. Om nu inte Ljunggren fanns med på bilden från kyrkan. Men det verkade högst otroligt att en småfifflare som han besökte kyrkan. Men det gick illa för jäntan Hansson, sa fjärdingsman och la urklippen på det lilla bordet under bjälken. Det kan vi tacka vår ohängde mördade Ljunggren för. Vad hände? Har jag inte berättat det för dig redan? Han satte en unge på henne. Och det var inte någon fri vilja med det. Det skedde inte långt efter att Hammarén och hon hade gift sig. Och hon blev så tokig jäntan att hon gick hemifrån med barnet tidigt en morgon. Och det återsågs aldrig. Några påstår att hon dränkte barnet. Men var vet man inte. Ryktena gör gällande att det var Tåsjön. Tåsjön? Svarade jag, märkbart tagen av den insikt som sakta började träda fram i mitt medvetande. Där kronojägmästarens båt ligger. Jag stod tyst ett tag och lät honom otåligt vänta på min reaktion. Draggade man aldrig i sjön? Ämnet var tveklöst känsligt och han snurrade på urklippen under en lång utdragen paus. Det var skallgångskedjor och gjorde av dem draggade. Man höll på hela hösten fram till allhelgona men man hittade inget. Då hade barnet varit borta en månad och stackars Maria Hansson hamnade på Sundby mentalsjukhus i Strängnäs. Innan eftermiddagen var allt för långt skriden gav jag mig iväg på en lång ökenvandring bort mot järnvägsspåret vid kanten av skogsridån. Jag gick i den eventuella mördarens fotspår.